Hej, jag heter Orsa Dyninge Sandgren och jag och mitt projekt är nominerade till årets medmänniska. Det är jag och mina får och alla gulliga människor i Sverige som hjälper till att samla pengar till Panzersjukhuset i Kongo. Vi är så otroligt tacksamma bara för nomineringen. Och bara det gör oss jättelyckliga. Jag känner att allt arbete i världen är värt varenda minut. Tack så mycket.